förra året var ett fruktansvärt svårt år med nästan hela världsekonomin i gungning. Och det har känts överallt. Och därför så känns det ju extra tillfredsställande att kunna säga att Österåker har, trots den här svåra situationen och trots att vi tappade ungefär 30 miljoner i skatteintäkter mot vad vi hade räknat med att få in, så har vi klarat oss precis på det resultat som vi hade beräknat, plus 25,3 miljoner. Och samtidigt så har vi också gjort oss nästan skuldfria. Vi började för några år sedan med en långfristig skuld på över 200 miljoner och den är nästan helt borta och den kommer att vara borta inom de närmaste månaderna. Och det känns väldigt skönt att slippa lämna över skulder till nästa generation. Vi ska också komma ihåg att det här är naturligtvis inte bara en följd av hårt politiskt arbete, för det har det varit, utan det är också tack vare våra tjänstemäns mycket goda insatser som vi har lyckats klara ett sånt här resultat i en svår tid. Men även om det ekonomiska läget är kärvt så måste man ju ändå fundera över framtiden. Och trots svåra prioriteringar så kunde vi förra året ändå bygga de två första konstgräsplanerna i kommunen. Och i år så kommer här att bli en ny gräsplan, ny konstgräsplan här uppe. Början till vår huvudsportarena. Och nere där Röllingby gymnasiet ligger idag, det kommer att rivas när det är färdigt att flytta in i det nya gymnasiet. Där kommer vår friidrottsarena, en ny fräsch och fin friidrottsarena, att byggas. Så att planeringen har fortgått hela tiden för att vi ska kunna fortsätta att satsa på barn och ungdomar. Det är bra och viktigt att de har en bra fritid i vår kommun. Men det är inte bara en bra fritid som är viktigt i en så barnrik kommun som Österåker, utan skola och utbildning är också helt livsviktigt. Inte bara för individen själv utan också för hela landets framtid. Och därför känns det ju extra roligt att vi förra året mitt under brinnande lågkonjunktur kunde fatta beslut om att bygga två nya skolor. En för de mindre barnen i Margretelund och så här. Österåkers gymnasium som jag hoppas ska bli en riktig pärla och skapa och vara väldigt inspirerande för gymnasieeleverna framöver. Och inte bara det här kommer i centrum, men inte bara det, även vårt affärscentrum utvecklas med nya tillbyggnader och nya spännande affärer. Och där ska vi också lägga det nya biblioteket. Jag tror att det kommer bli ett jättelyft att kunna komma in i nya fräscha lokaler och med en helt modern inredning och utrustning. Jag tror att det blir jättebra och kommer att öka bokutlåningen högst avsevärt. Och så får vi dubbelspåret som håller på att byggas just nu. Första etappen till Åkers Rune kommer att vara färdig till höst. Och sen inom de närmaste åren så ska det vara dubbelspår hela vägen in till Östra station. Då kommer tågen att gå säkrare och bättre. Och så har vi fått Norrortsleden som inte bara förbinder Österåker med E4 utan faktiskt också E4 med Österåker. Vi har kommit närmare varandra i regionen. Vi kommer också bygga den nya, började med den första etappen i den nya kanalstaden som kommer att fortsätta på de fina röda husen som väldigt många kommuninvånare uppskattar. Det kommer också bli en pärla och höja Österåkers status. Och kommer att vara med och bereda plats för de ungefär 400 nya kommuninvånarna som vi får varje år till Österåker. Så när jag tänker tillbaka på den utveckling som Österåker har undergått under ett stort antal år och ser vilken positiv utveckling som finns framöver, så kan jag bara säga att Österåker är en kommun med en fantastisk potential.